Nu är Jenny och Niklas Strömstedt tillbaka med en andra säsong av Tillsammans med Strömstedts. I programmet får tittarna följa med när Jenny och Niklas besöker sex kända par. Kändisparen pratar om sina problem och utmaningar men också om roliga och minnesvärda ögonblick. Samtalsämnena är allt från egen tid, bonusbarn till tyngre ämnen som svek och svartsjuka. Flera av paren vi träffar den här säsongen har varit ihop länge och upplevt stor glädje tillsammans, men också slitsamma bråk och svåra motgångar. Det är väldigt intressant och lärorikt att lyssna på människor som har analyserat sin relation, sin kärlek och kan sätta ord på det, säger Niklas Strömstedt i ett pressmeddelande. Paren som Niklas och Jenny Strömstedt besöker är Camilla Läckberg och Simon Sköld. Jean-Edith Camilla Läckberg Sköld 44 är en känd deckarförfattare. Hennes böcker har sålts i över 20 miljoner exemplar i Sverige och nationellt sedan 2017 när Camilla gick med MMA-utövaren Simon Sköld. Paret har en dotter som föddes 2016. Camilla har 3 till barn från tidigare förhållanden. Simon Sköld och Camilla Läckberg, bildkälla Kristin Olsson, Kellars Lerin och junior Lars Ivar Lerin, 64, är en svensk konstnär, författare och illustratör. Lars räknas som en av Nordens främsta akvarellister och har givit ut över 50 egna böcker med text och bild. Sedan 2009 är Lars gift med den brasilianske dansaren Manuel Junior Marques Lerin. Peter Foppa Forsberg och Nicole Nordin. Peter Mattias Foppa Forsberg 45 är hockeylegenden som var tvungen att lägga skridskorna på hyllan efter att skadorna blev för stora. Från 1991 till februari 2011 har Foppa spelat i NHL. 2014 valdes han in i Hockey Hall of Fame. Sedan 2010 har Foppa och Nicole Nordin varit ett par. De har nu barnen Lennox, Lily och Diego. Björn och Margareta Ranelid. Per-Björn Sigvardsson Ranelid 69 är en svensk författare. Ni har säkert sett honom tidigare i SVT, S-stjärnorna på slottet och i Melodifestivalen 2012. 1979 gifte sig Björn med Margareta Nilsson, Björn Ranelid och frun Margareta Ranelid. Bildkälla Pontus Lundahl, TT Anders Bagge och Johanna Lind Bagge. Svennande Bagge, 50, är en svensk musikproducent, låtskrivare och en av jurymedlemmarna i Idol. Anders har skrivit hits till bland annat Madonna, Celine Dion, J.Lo och Janet Jackson. Nu är Anders gift med Johanna Lind, 43. Parets bröllop, att deras bröllop och vägen dit blir tv-serie. Så i höst kan ni se Cirkus Bagge på Sjuan där ni får följa med på deras svensexa, möhippa och allt vad bröllop innebär, vilket Aftonbladet tidigare har skrivit om. Anders Bagge och Johanna Lind Bagge, bildkälla Sören Andersson, TV Tillsammans med Strömstedts har premiär torsdagen den 15 november klockan 21 på TV4, på TV4 Play och C More.